Ja, trean är redo att bara varva upp han. Yes, ettan varvar upp. Ground crew, salut. Jag ser stores. Harm. Tio. Bye bye. Air to ground. Master arm on. Då sticker jag nu och skjuter. Gör så. Jag kommer i kapp. Ja. De håller på med launchbaren här för mig. Så. Yes. Jag hoppar och flyger. Det här, jag trodde du stod fastspänd. Du kan ju stå fastspänd i alla fall, det går ju. Nej, de började inte förrän du var borta. Nej, okej. Okay. Får det tre in-air. Hej. Då kör vi salut. Full gas. Shooter ready. Stand by. Åh, jag kom långt bak. Beep! Shooter is off the deck. Planar ut på 25 000. Fattat. Vi håller 08. Ja, jag har lite att komma i kapten. Jag tappar. Jag steg för hårt. Men jag kommer i kapten. Så där, jag stänger av kartan på SA:n också så. Är det du som lägger min klockan tre, shooter? Fackla. Yes. Då är det jag. Jag försöker tajta in lite. Nu har jag fått upp den. Okej, okay, jag har fått upp sexan. Vi är fortfarande 40 miles ut. Jag kommer att dra den vid 35-36 miles. Okej, okay, uppfattat. Vi gick vid höger och så åker vi hem direkt. Shooter till Airfix. Jag har tagit min plats i linjen. Eftersom Skippy redan låg i linjen så var det en enkel sak för mig att bara ta min plats, så att säga. Perfekt. Jag har alla system klara för insats, men safe. Fart 065. 36 miles. Double tap mag. Jag kanske ska slå på radarvarnan så får vi se hur sidgruppen sköter sig. Jag försöker gå lite närmare. Släpper vi 30 miles. Där vaknade luftvärnet. Ja. Verkar inte bättre. Double tap magnum. Okej, okay, jag bryter höger. 180 grader. Uppfattat. Den uppåtgående solen ser nästan ut som en kärnvapenexplosion i den här vinkeln. Styrpunkt 4 var landning, va? Ja, det var väl Furia har jag för mig. Magnum. Var också noggranna med att kolla så att ni inte bekämpar samma mål. Eller det är för sent, ni har redan fått iväg alla era Magnums. Jag tror de delade upp det där mellan sig. Du vill att vi återvänder på en gång, ska inte... Ja. Jag får släppa en... Vad är tvåan?
tappar jag bort det där skiten. SN6:an är borta. Japp. I alla fall på min min sändare. Har tvåan släckt sig då? Eller jag hittar inte tvåan igen. Ja, då skjuter ner den. Ja, nej, jag har inte slagit in, slagit ner den. Tvåan var betydligt längre bakåt, så frågan är... Där är tvåan. Vi får se hur Harm... Jag tror Harm-roboten har fortfarande tillräckligt mycket momentum för att ta den. Ja, Magnum. Ja, du hade en Magnum till, bra. Alltså med tanke på hur högt ni ligger så borde ni ha tillräckligt mycket rörelsemomentum för att roboten ska plocka SA2 också. Ja, jag drog ut. Oj, nej, F6. Kom igen. Så jag inte håller på. Oj, bränner för mycket bränsle. F6. Det är bra ut. Jo då. Första Harm verkar gå på raden. SA2 raden med andra ord. Kaboom! Ska vi se om det blir full pott då? Ja, men då är vi RTB. Ja, kvitteras. Ja, just det. Waypoint. Jag saktar ner lite grann så du hinner i kappen kanske. Ja. Ligger kvar på 25 000. Ja, jag stiger lite. Jag tappar lite. Satt och kollade på. Robot. Tjur rapporterar bränsle 10 000. Skriv på 11.4. Kan man skippa dropptanken? Kolla så att den är tom först bara. Gör vi anfallet i 0.65 också? Nej, jag tänkte jag skulle gå upp till 0.8. Nu. Japp. Kvitteras. Shooter accelererar. Skippa accelerera. Ska se om jag kan få... Ja, jag har visuellt på målet. Ja, GPC också. Double tap, vad har du för hastighet? 0,4. Jag kan dra på. Ja, jag är kapp dig nu. Eller ja, jag är inte precis vid dig, men... Jag vill dra på lite. Gjort. Så jag ska bara dra av lite på farten. Så jag ligger på 8,3 nu, så jag ska dra ner så det ligger på 8,0. Uzi 1, Tally Bandit at Bulls 044 for 60 at... The ground of... Master Arm. Så. Så, 0.80. Shooter har också visuellt på komplexet. Komplexet var ju uppbyggt av tre delar. Vilken del vill Airfix bomba? Jag kan ta den stora som är närmast här då. Okej. Då ska jag bara se
komplex 1 på satellitbilden. Yes, då tar jag skorstenarna lite längre bak dem. Ja, då går jag in och komplementerar lite där. Börjar dyka in. Shure följer efter. Skippy följer med. För att kvittera, jag fäller... Jag lägger mig på 08. Jag fäller mot skorstenarna som står liksom lodrätt, eller vågrätt mot oss. Ja. Det vet reaktorn alltså. Great. Så när vi sprängs i luften av en atombomb, då är det mitt fel. Det vätet brukar inte vara så reaktivt. Det väteoxidsreaktor var det till och med. Ja. Och det är det där första krysset som är CCIP, eller hur? Ja, det första krysset är... Det måste vara slutet på sträcket. Okej, okay. Då ligger jag i en för flack dykning. Pickles. Där hade vi, nu hade vi rätt. Så. Pickles! Altitude. Alla utom en bomb gick iväg. Då höll du inte in knappen tillräckligt. Nej, det gjorde jag inte, men god verkan i målet. Kör du på väg ut? Tankarna där till vänster är oskadade. Ja, jag träffade rakt på fabriken. Brytpunkt 4 är väl för nästa? Ja. Jag håller på att stiga upp till 25 000 igen. Yes. Shoot defense out. Jag kommer passera dig med evindlig fart här nu. Jag fortsätter mot 25 000 jag med, men jag försöker låta dig komma i kapp så att säga. Jag tror inte jag vill släpa på den där bomben mer än nödvändigt, så jag fäller nog den. Sådär! Se upp Skippy! Min bomb kommer flygande! Oh fuck. Avisa manöver, Delta Echo 3. Så, 070 ligger din klockan 5. Behörigt avstånd. Jag har en bogey på länken. Eller som ser ut att kunna vara en bandit. 70 miles bort. Höjd 29 000, fart 08. Se på länken här, ja. Är det några som försöker intercepta oss, eller? Han verkar gå mot oss. IFF hostile. Yes. Shuru slår över till luftstridsläge. De som är nära oss, det är nog F-16-plan, säger jag. Okej.
Än så länge är det ingen identifikation på flygplanstyp. Nej, men jag har på... Event. Vi har en FME på kartan då. Men sluta spoila inte med kartan då. Det är kul att köra lite VID emellanåt. Jajamän. Är vi säkra på att det bara är en kontakt eller är det holding hands? Nej, jag ser bara en kontakt. Han närmar sig snabbt i alla fall. Jag har honom upplåst med en slammer om det skulle behövas, om han skulle bli kaxig. Kvitterar att jag har honom upplåst, jag kopplar loss ATC:n och jag går åt hans håll helt enkelt. Om inte flight lead har någonting att invända. Ja, jag har honom också upplåst. Jag tänkte att vi kan ju vänta tills han är 40 miles. Ja, det är han snart. Det kommer han fansa. Vad sa du, Double Tap? Fansa. Jag svänger mot honom. Jag uppfattar att okänd kontakt är klart. Efter dig. Yes, okänd kontakt är min klockan 12. 2.05 ensam. Kommer snabbt. Tar du första skottet så följer jag upp. Absolut. Men jag väntar med tills jag har honom bekräftat inom shootavstånd också. Jag tänker inte skjuta för tidigt. Bedömt avstånd till målet är ungefär 25 nautiska just nu. Jag tänker A4 på 15 nautiska. Så skrämmer jag upp honom lite så får vi se om han... Ja, se bara till att du inte fortsätter flyga mot honom utan ta... Manövrera bort därifrån, typ åt vänster. Shooter Fox 3, jag bryter höger. Men då flyger du ju rakt framför mig! Okej, jag bryter vänster. Shooter är nu på heading 150. Jag har tappat låsningen på F5. Han dyker. Splash. Vad är det, Spike? Jag får en. Nej, boltar igen. Fan! Jag laddade till power trots att jag visste att det var en dålig idé. Hjälper inte att planet är så lätt också. Jag ligger på 2000, så mer än hamnar jag under 2000 och inte lyckas landa, då kommer jag helt enkelt bara dra till Dubai International och landa där. Kriteras. Uppfattat. Du på. Ingen idé att riskera planet i onödan liksom.
Så det blir coolt med den här air-to-ground-radaren. Det Horneten. Ja, jag väntar ju på sjömoden så man kan använda den till sjöstrid bättre. Men då kan vi använda harpunen lite lättare än den här jävla bearing-grejen då, eller? Ja, precis. Jag tror till och med att du ska kunna bara klicka på ett mål på skärmen för att liksom välja det, men jag är inte säker. Nej, ja, det hade varit jävligt trevligt. Men nu kan man, jag tror man kan se skepp på även på ground-radaren liksom. Okej. Okay. Jag tyckte det såg ut som det på hans demo där, att man såg små streck ute på havet. Okej. Okay. Ja, jag kollade bara lite fort där. Jag kollade inte genom hela YouTube. Så då är Hornet lika användbar som Viggen då för sjöstrid? Ja. Hälsa. Vad var röd lampa nu igen? Domedagen. Du menar på akten på fartyget? Ja. Det är att han är för mycket åt ena hållet. Ah, okej. Okay. Lite långt avbord. Ja. Eller höger som vi säger. Vänster. Är det inte grön som är om man ligger för mycket till vänster? Oj. Fan också. Nej, oj då. Jag korrigerade efter vad de sa. Jag skyller på landningsofficeren. Nej, men det är så. Det är hans fel. Han sa att jag var för snabb och för låg. Så då kompenserade jag därefter och då blev det tailstrike. Och då är det hans fel. Jag har i alla fall ställt med LSO-kontoret för era landningar, så. Så om vi misslyckas så är det ditt fel. Nej, för jag tänker inte ge korrigeringar. Det är liksom där hela skillnaden ligger. Jag tänker inte under några som helst omständigheter försöka korrigera era landningar. Jag har haft en jäkligt bra dag idag. Någonting var tvungen att gå fel idag. Går du ner först då, Skippy? Okej, då börjar jag ner.